namn Daniel Svärd och jag har glädjen sitter idag med Johan Hansson. Stor entreprenör, 3,500 anställda på toppen, 8 miljarder i omsättning. Och du har fortfarande ett hektiskt schema, även om din företagsgrupp nu har rekonstruerats, har haft en tuff resa. Så är du kvar som människa, du är kvar som inspiratör. Jag tror att du kommer kunna dela med dig av mycket erfarenheter och råd till nästa generation. Tack för att jag fick komma hit idag. Tack. Du kom inte så långt härifrån, utanför Landskrona, en liten by. En liten hästpojke från början. Ja. Och nu är vi på en stor hästgård. Ja. Det har varit en resa, en klassresa och en resa på många sätt kanske i ditt liv. De här drivkrafterna som har fått dig att bygga företag efter företag efter företag. Var kommer de ifrån? Är det från dina föräldrar eller är det något du har ackumulerat längs vägen? Drivkrafter har man väl även någonting man får med sig i sina gener. Man bestämmer ju inte själv vem man blir. Och man får viss personlighet och man får olika typer av drivkrafter i livet. Och de kommer säkert på ett eller annat sätt från gener. Från min mammas sida så är man företagare och varit ganska framgångsrika och i generationer bakåt i livet. På min pappas sida så fanns det en väldigt stor entreprenör, det vill säga min farfars far. De generna låg nog och vilade lite i någon generation. Men i grunden så styrs ju du av din egna mål och dina egna målsättningar och din egen drivkraft, och det är bara du själv som kan påverka din livssituation och ditt liv. Det är ingen annan. Men du hade 72 bolag på toppen. När vi var som störst hade vi 72 verksamma bolag i Sverige, England, Namibia, och vi hade 36 verksamma industrier. För jag tänker, jag har två och lite andra projekt, och jag tycker att de här 24 timmarna är svåra liksom att stretcha ut tillräckligt. Hur lyckades du bända ut de 24 till 72 timmar? Nej, men det handlar ju i grunden om att vara relativt strukturerad. Relativt planerad, även om den almanacka eller agenda jag lämnar in varje fredag till min assistent ändrar sig varje vecka på grund av prioriteringar. Men prioriteringar, strukturerad och men framförallt omgärda med rätt människor. Så funkar det. Och du byggde en du hade ett jetplan och en helikopter. Mm. Det var lite Donald Trump över dina färdsättet, ja. Liksom. Vi hade ett flygplan som tog första 6 personer och senare 8. Eftersom jag sällan reste själv, utan man har vd:ar eller marknadschefer eller säljare eller så med dig. Och helikoptern köptes egentligen bara för att förflytta kunder, ja. Inom de olika industrigrenar vi hade i Sverige, för att vara effektiv och utnyttja tiden med kunderna som kom från hela världen. Och du blev av med körkortet, var det 17 gånger? Ja, men det har jag blivit sedan jag var 18. Men det är preskriberat nu? Nej, det kommer säkert att hända igen. 18 gånger igen? Men det beror ju på att jag älskar bilar och jag älskar att köra fort. Ja. Men jag har aldrig blivit tagen annat på 110-väg. Jag har normalt sett blivit av med det 2 månader åt gången. En gång 6 månader. Men alltid för fortkörning. Men med helikoptern då slapp man zigzacka liksom. Då kunde man ta ut fågelvägen. Då kom man dubbelt så fort fram. Ja. Men det var i huvudsak inte för mig, utan det var för våra kunder. Men han såg varken för Rörvik. Ja, och husföretag och från olika verksamheter som vi har. Och vi kunde hämta folk på flygplatser och plocka in dem direkt dit de skulle. Du har levt ett otroligt spännande liv. Du har jagat elefanter. Du har dinerat med de stora pojkarna i Sverige. Rune Andersson, Douglas. Mats och Sundqvist var ju god vänner. Norrlands enda miljardär. Som sedermera tyvärr gick bort. Det finns en möjlighet där till i Norrland som heter Bob Persson. En annan vän till mig. Ah. Jag har haft ett jättespännande liv. Och som man
god vän till mig sa många år sedan. Det gäller att inte dö nyfiken. Nej, precis. Och det gör inte jag. Är du fortfarande nyfiken? Har du fortfarande lust? Vad är det som driver dig idag? Ja, så man kan säga att under de sista 5-6 åren så har jag ju förlorat 5 miljarder. Mm. Jag har förlorat en väldigt stor del av en väldigt stor koncern som vi byggde upp från ingenting. Itur-koncernen. Och var kom namnet ifrån? Ja, alltså det var så att jag skulle hitta på ett namn och jag fick inte igenom ett enda namn. Nej. Och när jag skulle irriterad så gå från min revisor som höll på att hjälpa mig med det här, så tog jag min kavaj som hängde på stolen och så tittade jag här inne. Och så stod det Cerutti. Ja. Och så vände jag det baklänges. Ja. Och så sa jag, kallar det Itur då. Ja. Men under den stora IT-eran där vi aldrig investerade i då på 2000-talet så var det många som frågade, IT-tur, vad är det för något? Men Itur heter det. Och den här koncernen, själva de små byggstenarna till den, det kom redan som grabb i Landskrona. Som ung pojke så började du med restaurangverksamhet. Nej, jag började från början med att köpa och sälja hästar och göra så fortfarande lite grann. Men när vi var som störst. Det var ännu tidigare, det var när du var 10. Ja, 11 sålde jag min första häst, men vi sålde väl en 80-100 hästar om året under rätt lång period. Och sen så tog jag över ett diskotek i Landskrona när jag var 16. Ja. Och sen så där började, kan man säga att det började. De flesta som jag brukar prata med, de brukar bara förlora pengar på hästar. Men du lyckades som 11-åring då gå vinst på det från början. Nej, så jag tog hand om andras, antingen pappas hästar eller andra uppfödares hästar och red in och tävlade dem. Och sen så fick jag mellan 10-20% av försäljningssumman när de såldes. Mm. Så jag tog ingen risk, så kan man säga. Och sen så när man hade tjänat lite pengar så hade man ju råd att köpa egna hästar som man utbildade och sålde. Och sen ska man inte säga att varje häst har gett en vinst. Men jag brukar säga om 70% är plus och 30 minus. Och, för det kan ju hända mycket med en häst. Den kan bli halt och den kan dö och det kan hända mycket. Men om man har tillräckligt gott öga och kan lyckas få en vinst på 70% av hästen, då är man ganska framgångsrik. Unga entreprenörer idag som drömmer om framtiden, som drömmer om erövringar från vårt lilla modersland Sverige. Vad kan du ge dem för råd? Alltså hur ska man bygga? Först och främst måste man nog säga att när jag började, jag brukar alltid säga att jag skulle ha varit född 1932. Mm. För då hade man alla möjligheter i världen. Ja. Och det fanns bara möjligheter och ingenting annat. Och världen var ganska stor på den tiden. Och kommunikationerna fanns inte som idag. Det innebar att man kunde göra massa saker utan att folk visste det. Man kunde liksom vara street smart på ett annat sätt. Mm. Idag, och sen var det också mycket, mycket enklare att låna pengar i bank än vad det är idag. Därför är banksystemet så reglerat. Mm. Så det är inte förtroendekrediter, det är inte bankmannen, utan det är någon kreditkommitté och de styrs av en jävla massa regler och normer. Idag, så även om Sverige inte är så stort, så är ju världen väldigt liten. Mm. Du vet allt om alla inom 2 minuter. Du vet, det är väldigt svårt att vara street smart. Därför informationen kommer så snabbt ut. Mm. Och det är inte, allting är mycket, mycket svårare idag. Sen är det mycket svårare för personer i min ålder som då kanske inte har den tekniska IT-kunskapen där det finns en stor framtid idag. Mm. Och komma med idéer där man förmodligen kan hitta infallsvinklar. Men är man som jag inom basindustri och med, har kunskap inom basindustri, konfektion och den typen av, så är det ju fortfarande hårt slit som gäller. Mm. Och vad mer, liksom hårt slit? Så passion, alltså man måste ha en idé, man måste vara strukturerad, man måste vara organiserad och man måste sätta upp tydliga mål. Och om man inte når de målen så måste man varje dag ifrågasätta om man ska ändra sin färdplan. Ska jag dra ner kostnader? Ska jag ändra det? Har jag fel produkt? Måste jag ändra produkterna?
har jag fel människor? För i slutändan så handlar det till 80% att omgälla med rätt människor som följer din vision och din affärsidé. Mm. Du måste implementera din affärsidé, din produkt för dina människor som jobbar med dig. Mm. Och jag har alltid sagt att det anställs inte en säljare i vår koncern utan att jag har träffat honom. För det är han som ska representera mig och våra varumärken till kunden. Mm. Och om jag sitter på en middag någonstans och så säger de att jag skulle vilja köpa det utav dig, ett hus. Mm. Och så säger jag, det är klart att du ska göra, då ska du kontakta och sen stannar du och pratar. För då tänker jag att han, Pelle Johansson, den jäveln vågar inte skicka honom till. Mm. Då har du ett fundamentalt fel, för det är någon som representerar ditt varumärke som du själv inte litar på. Mm. Han ska ju inte finnas i din organisation. Mm. Och bygga varumärken, du byggde trivselhus ännu starkare. Jag har byggt säkert 15 varumärken genom åren från ingenting. Och, hur lyckas man med det? Ja, vi har en filosofi där vi går ut väldigt starkt med marknadsföring. De första 3 åren lägger vi mycket pengar på det. Sen gör vi ingen marknadsföring i tv eller annonser eller så, utan vi skapar en kännedom om varumärket och sen jobbar vi långsiktigt. Då får man en ganska långsam utvecklingskurva. Mm-hmm. Men man stannar i marknaden under lång tid. Mm-hmm. Det enklaste som finns i världen, det är att starta här och gå dit, men inte bli långvarig utan försvinna igen. Ja. Så att pusha hårt i början då på varumärket? Ja, på olika sätt för att få en kännedom. Och det blir ju mer och mer viktigt i den värld vi lever med, social media och där tidningar och tv och så inte har alls samma slagkraft som det hade förr i tiden. Mm. Och som 20-åring så började du som rådgivare till SE-banken nere i Malmö. 22 var jag då. Ja. Och inom felmarginal, 10%. Ja. och du började jobba med bankerna, men du ville inte bli vanlig bankdirektör, utan du ville liksom jobba med företagen, rekonstruera. Nej, jag fick uppdraget på grund av vad jag hade gjort tidigare som delägare i ett investmentbolag. Att städa och rekonstruera bolag där till bankens kunder. Ah. Men banken betalade mig. Ah. Och redan innan dess då så kom jag in som delägare i ett investmentbolag i Malmö. Berätta om den som tidig. Nej, av olika anledningar kom jag i kontakt med vissa personer och jag fick möjligheten då att jobba med att förvärva bolag och sen strukturera dem som de var eller fusionera dem med andra bolag. Och då hade du ingen utbildning? Nej, jag har 40 växel lantbruksskola. Ja. Men jag hade tidigare då varit under ett år projektvd för ett bolag som Gotagruppen ägde. Ja. Men jag har haft, man ska ha i livet också väldigt mycket tur. Ja. Man ska ha förmågan att springa på rätt människor. Och man ska få de människorna att tro på dig i början. Mm. Sen spelar det ingen roll om du har en affärsidé, en produkt eller om du ska ha ditt första jobb. Mm. För det gäller ju liksom få någon som tror på dig, som vågar ta dig in i din organisation eller vågar låna ut pengar eller vågar köpa din produkt. Mm. Alltså allting handlar ju om kontakter och att någon tror på dig. Mm. Annars funkar det inte. Mm. Och folk trodde på dig då? Du kom in i det här investmentbolaget. Men jag har skilda synpunkter på hur man skulle driva företag. Nej, men alltså jag har ju haft tur att träffa ett antal människor tidigt i mitt liv som tyckte jag var en kul figur och där jag fick vara med när de lekte och hade middagar och så här. Och sen fick jag liksom skapa med min egen plattform, mina egna affärer. Men jag såg till också att aldrig göra dem besvikna. Men det var ju mer på en social plattform. Men det är ju så att man måste hitta olika typer av plattformar för att utgå från ett socialt nätverk. Den här gården har betytt väldigt mycket att vi hade liksom bodde här. Vasatorps gård, ja. Och hade det som en plattform. De här sakerna händer ju inte om man bara sitter hemma och tittar. Eller sitter på ett kontorsrum, utan
de uppstår genom att man är aktiv och är ute och skapar de här kontakterna. Mm. Alla människor har i princip samma möjligheter om man har viljan. Mm. Sen säger inte jag att det är rätt att man ska göra det här. Utan alla har vi olika ambitioner, alla har vi olika mål med vårt liv. Och jag säger inte att det är fel att vilja leva ett tryggt liv och ha säkra jobb och bo i en lägenhet eller ett radhus. Utan många människor är nöjda med det och tycker det är tillräckligt. Och ska man dessutom bli framgångsrik entreprenör så åtminstone i början så måste man ikläda sig enorma risker. Mm. Och efter att ha jobbat ett tag så kommer du i kontakt med Trivselhus. Mm. När du jobbar med SE-banken. Och ser det mer så tar du risk. Och köper det. Ja, du belånar dig hårt. Mm. Det där språnget liksom. Du hade då fru och tre barn. Jag hade tre och fru barn. Och jag... För du går för eller hade jag har tre barn. Fyra barn har du. Fyra barn har jag dessutom nu. Det fick jag rätt i dig. Ja. 33% fyra barn. Fyrbarnsfar sedan tre månader, fyra månader, fem månader. Men jag hade ju haft möjligheten då att vara med i Trivselhus som styrelseordförande i 3-4 år. Och kunde det bolaget väldigt, väldigt väl. Mm. Kunde marknaden väl och så. Så där hade jag ju ett ganska stort försprång. Men sen tog jag ju en djävulsk risk när jag lånade alla de pengarna. Mm. Då blev ju den affären så mycket bättre än vad vi trodde. Mm. Och den blev ju också plattformen för att vi kunde sen från de pengarna som blev mer, om jag uttrycker det så, göra utdelning och investera i nya verksamheter samtidigt som vi växte Trivselhus. Men just där och då så kliver du liksom över en då är du en välbetald rådgivare till SE-banken. Där flödena tickar in. Mm. Det är ju lätt att vara på ett sätt att kunna ge andra råd och rekonstruera och så. Men då kliver du över en nivå som många människor inte vågar eller får möjlighet till eller ens tänker på att kliva över. Nej, men man kan säga så att vara konsult är det värsta man kan vara. För då lever du på timmar. Du fakturerar timmar. Ja. Och även om jag då hade ett antal revisorer och advokater som då jobbade indirekt till mig och jag fick viss provision och så vidare. Så varenda dag du stod på en jakt eller gjorde någonting annat som inte var faktureringsbart så hade du ont i magen. Varför gör jag detta nu när jag kunde ha fakturerat stället? Mm. Det är ju en oerhörd press det. För du bygger, de pengar du tjänar är ju de timmar du jobbar. Mm. Sen lärde jag ju mig med tiden att inte bara ta betalt för timmar utan var jag framgångsrik så första gången fick jag 5% och sen fick jag 10% och sen så till slutet så tog vi 40% av framgångssagan. Det var ju först då vi började tjäna riktiga pengar som konsult. Mm. Och då hade jag ju skapat mig en viss kassa och tyckte väl att nu var det dags att göra det för mig själv som jag gjorde för alla andra innan. Mm. Och då, hur mycket köpte du Trivselhus för? Det kan jag aldrig tala om, det är sekretessbelagt. Men du belånade dig till 90 miljoner? Ja, jag belånade mig runt 100 miljoner. Ja. Och då börjar seglatsen in i framtiden. Så kan man säga. Det är ett stormigt hav. Och ett spännande hav med både soluppgångar och solnedgångar. Ja, så man kan ju säga fram till 2010 eller ja. Jag har sett år efter Lehman Brothers finanskrisen så var det ju väldigt trevligt och stress i framgång är ju väldigt roligt men stress i nedgång är inte lika roligt. Nej, precis. Man kan jobba hur mycket som helst när det är i medvind. När är tiden du köper? Du köper det här 90... Köpte jag 1998. 98. Mm. Och sen köper vi tack vare då många bolag. Du går in i ganska... du går inte in då i IT-håsen så du klarar din vän Mats och Sundqvist, han klarar sig också från den stormen. Mm. Han hade fastigheter och sådana saker. Han kom upp där ur 90-talsstormen från sitt bussbolag in i fastigheter precis rätt tid. Liksom. Så att de här olika epokgörande kriserna som händer. Timing är ju jätteviktigt. Förmågan för timing och då har jag ju inte då kanske lyckats med beslutet eftersom jag vägrade att sälja bolag när jag hade stora bud på dem utan jag byggde koncern för generationer. Du gör några misstag på slutet. Du sa tre misstag. Du säljer inte. Du hade bud på 1,1 miljarder för Trivselhus. Jag hade stort bud på Rövik.
Jag tackade nej, för vi byggde bolag för generationer. Du ville bli en av de 10 största familjeägda koncernerna. Det var mitt mål. När jag 70 år skulle jag vara det. Ja. Och du kom till plats nummer 16? Ja, 15-16 kanske. Och de andra misstagen, förutom att inte sälja, du blev inte så god vän med bankirerna. Nej, jag la ingen tid på banker, för jag tyckte inte vi behövde dem. Det gjorde mina anställda. Och när det väl blev problem och kris, då ville de ju bara träffa mig. Och då hade jag inte byggt upp de relationerna. Nej. Samtidigt så kände du då att som Erik Penser har du blivit... Ja, men han är ju inte banker på det viset. Nu pratar jag om de stora bankerna. Ja. När jag blev bjuden till Täckta udden, till familjen Wallenbergs SE-banksmiddag, så tackade jag nej alla gånger utom en gång. Mm. Jag tyckte inte det var inte... Eftersom jag tyckte inte vi behövde bankerna speciellt, så tyckte jag det var onödigt tid som jag kunde lägga på annat. Mm. Och däremot så la jag mycket tid på våra sociala nätverk. Gjorde jag. Sen så under en del av resan, när det gick som allra bäst, så bytte man väl lite plus och minus i huvudet och tittade kanske inte tillräckligt på resultat och balansräkningarna, utan tittade mer på maktfunktioner i de affärsområdena som vi befann oss i. Mm. Och det sista misstaget, vad tror du det var liksom? Nej, alltså det, jag tror att det stora misstaget är att vi inte såg en lågkonjunktur komma. Mm. Alltså en lågkonjunktur, en fullständig crash komma, som förändrade världen så kraftigt, så det spelade ingen roll vad det gjorde. Vi var ju basindustrier, bara värre än bilindustrier. Mm. Och bilindustrierna gick ju i konkurs. Vi har ju överlevt våra koncerner, även om vi har lyckats, eller vi har blivit tvingade under lite förnedrande former att sälja dem. Mm. Alla ska ju utnyttja andras olycka. Det är som när du jagar i Afrika, det är liksom det är byten och rovdjur, man jagar varandra. Ja, det är klart. Men från början så bygger du bygger kassaflödena från... Ja, alltså, nu har vi varit lyckligt lottade på det viset att alla bolag vi har köpt har ju varit i någon typ av problemställning, eller huvuddelen av bolagen som jag har köpt har varit en problemställning. Och vi har varit relativt framgångsrika, vi har fått bra kassaflöden från Trivselhus, men också från andra verksamheter. Det enda vi inte har fått några kassaflöden ifrån, om man uttrycker det så, det är ju Rövik, som då var börsnoterat. Där gjorde jag ju så att alla pengar som tjänades i Rövik-koncernen investerades ju i de här industrierna, eftersom de var så eftersatta. Och det är ingenting som kräver så mycket investeringar som sågverk kontinuerligt. Så där hade vi inte mycket utgåva utav dem. Och det är Gunvor, grundaren, som köpte dem och innehav. Ja. Kom du att träffa honom? Nej, Anna. Men tillbaka i början här. Från ett bolag till 72 bolag. Det är en oerhörd resa liksom. Ja. Var det som fick... Men det är ju med dotterbolag och dotterbolags dotterbolag och hela resan. Men alla var verksamma. Och... Allt från sågverk till restauranger. Ja. Men det var ju så att många... Jag brukar säga att vi hade vad vi kallade övriga bolag. Det var ju sådana bolag som vi blev med. Inte som vi ville ha, utan det kunde ju vara så att lokala krogen i Ramkvilla utanför Vetlanda... behövde en ny ägare för de gamla pensionerade sig eller någonting. Mm. Och det var viktigt för den bygden där vi var en stor arbetsgivare att den krogen fanns. Ingen ville köpa den, vi satt och väntade. Ja, då valde vi att köpa den, för det var ett sätt för att göra bygden attraktiv, så vi kunde hitta bra arbetare på våra fabriker anställda. Mm. Så vi har ju suttit med en del sådana här gästgiverier och restauranger och så vidare som vi har känt oss tvingade att köpa för bygdens skull. Mm. Vi var ju Småländska höglandets största arbetsgivare i 15 år. I form av alla husfabriker och sågverk och så vidare. För du började växa med Trivselhus. Ni köpte upp... Ja, vi köpte konkurrenter och la ner varumärkena för att få en mer fabrikskapacitet. Mm. Och där sa du att det är bättre att ha små fabriker än en stor? Inte jättesmå, men alltså, ska man ha en stor så uppstår det... inte samma produktivitet som vi brukar säga, 150 anställda i en
produktionsenhet är det optimala. Och hur, när du då, för du gjorde egentligen samma, du köpte problembolag och rekonstruerade dem lite grann. Det var det du jobbade med som konsult också på SE-banken. Mm. Den här förmågan, vad är det man gör då? Vad har man för recept liksom? Nej, men man har förmågan att se saker som inte andra ser. Man har förmågan att ta obekväma beslut som inte kanske en grundare eller en familje, tredje generationen familjeägare orkar ta. Och man har en tilltro till sitt namn, vilket är väldigt viktigt, både hos kunder och kreditgivare och så vidare. Att när man kommer in där så gör han så och så och så, då brukar det bli så. Mm. Och de här bolagen, berätta om några av dem. Alla var privatvägda förutom då Rörvik, som du köpte in dig i. Till stor del, du hade 62% av kapitalet, 78 rösten. Ja, i ett stort bolag, i Småland också. Ja, alltså vi hade ju sågverk från Boxholm till Sandsjöfors, Myresjö, Rövik, ja, på olika ställen. Vad kunde du tillföra i det liksom? Vad kunde du... Ja, jag hade varit involverad i rätt mycket sågverk historiskt sett och förstod vad flaskhalsarna i en produktion var och vad man behövde investera. Och sen hade vi en relativt god marknadskontakt också. Vilket är väldigt viktigt att man säljer det man producerar. För ni började bygga upp afrikansk export bland annat. Ja, vi sålde till 8 nordafrikanska länder. Vi sålde mycket på USA, vi sålde på Japan, Kina, många länder. Mm. Men återigen, rätt människor. Mm. Det är människorna som man bygger alltihopa med. Och trivselhus. BMW Mercedes, sa du. Det var liksom den positionen. Och även Hansen & Jacob. Alltså de flesta varumärkena som vi har drivit. Där befinner vi oss i. Alla känner ju igen bilar. Därför är det lätt att säga. Vi är BMW Mercedes. Vi gör allting från en BMW 316 till en 7-serie. Och vad vi nu än håller på med. Men vi gör ingen Ford, Opel och Saab. Och vi gör absolut inga skolor och så. Men marknaden är oftast indelad i 4 block. Där du har då low price, du har, vi kan ta konfektion, Hennes & Mauritz, och sen kommer MQ och Kappahl och alla de här. Och sen kommer då BMW Mercedes med en rad varumärken, Ralph Lauren, Hansen & Jacob och andra, där vi ligger i den övre delen av det segmentet. Och sen så kommer ju då Bentley, Rolls Royce och den delen så att säga, där du har då helt andra varumärken. Mm. Och vi ser att det är lättast att tjäna pengar i den segmentet som vi är. Men då kommer man Hansen & Jacob till Tyskland till exempel, där kanske ingen känner till er. Då måste ni bygga ett varumärke marknad för marknad. Ja, då får man göra. Då får man ju bygga det väldigt mycket på att man kommer in i... Alltså man kan inte sälja Hansen & Jacob i MQ. Utan det ska säljas i en viss... Vi tackar ju nej till många som vill sälja varumärken. De måste ju vara... I samma segment som vi är. Du kan inte bygga ett trivsel och säga att du BMW Mercedes. Och sen plocka in ett väldigt billigt kök. Alltså komponenterna måste hålla ihop. Kvaliteten måste hålla ihop. Imagen måste hålla ihop. Och därför måste våra varor på Hansen & Jacob säljas i butiken som står för vad vi står för. Och det gör ju att vi har ett begränsat antal butiker som kan sälja våra. Om det är 120 i Sverige så kanske vi nu säljer det i 80 utav dem. Men sen så får man ju då välja om man vill gå ut och ha egna butiker eller om man ska fortsätta på det här viset. Och därför så måste man då hitta de butikerna i de här länderna via en agent som står för det. Och där gäller det igen, hitta rätt agentur, det vill säga rätt person. För det är en tuff konfektionsindustri. Det är en ganska svår process. Man ska tillverka det i långa ledtider. Man säljer in någonting i förskott. Ja, men alla industrier, oavsett om det är bil, sågverk eller hus eller så, tycker ju att de har den mest komplicerade verksamhet man kan ha. Det är klart att... Men det är inte mer unikt än andra. Du ska designa, du ska hitta råvaror. I form av tyger och så vidare, knappar och så. Du ska hitta producenter runt om i världen.
och du ska paketera ihop det här och sälja in det till en kund. Mm. Men jag menar, de här elementen ligger ju i de flesta. Om du så väljer att göra smycken eller klockor eller vad det är, så ska du ju, det är ju ungefär samma procedur. Det är bara att en konfektionskollektion är kanske 400 produkter. Mm. I olika färger. Mm. Olika sätt. Så den vidden är ganska stor. Mm. Och hur lyckas man inom de tunga basindustrin? För det är någonting helt annat. Nej, men det är väldigt skillnad att syssla med en processindustri som helst ska gå 24 timmar om dygnet. Mm. För att maskininvesteringarna är så stora. Mm. Desto mer de går, desto billigare blir ju utkomsten. Men det förutsätter ju också att det finns en marknad som kan ta alla de här. Mm. Jag brukar säga som så att om du har en fabrik som tillverkar pingpongbollar och den här maskinen, den kan tillverka 20 miljoner pingpongbollar. Mm. Och då får du ett pris. Mm. Och då är du väldigt slagkraftig. Mm. Men marknaden kan bara sälja 1 miljon. Mm. Då blir ju den pingpongbollen väldigt dyr. Mm. I förhållande till din investering. Och därför så är det ju en annan sak. Kalkylen är ju väldigt viktig. På din investering, på din produkt. Om du har alltså ett pris som marknaden tolererar. För att annars behöver du ju inte investera i det här, va? Mm. Och det hade ni. Jag hade en gång i tiden en våtservettsfabrik som tillverkade, vi blev sedermera störst i Europa på att tillverka våtservetter. Ja. Både sådana här påfyllnader, men vi hade patentet på att öppna och försluta förpackningen och ta ut den. Ja. Som man nu gör. Det patentet överflyttades, jag sålde det bolaget, men det överflyttades patentet också på ost och korv och sånt du kan se överallt. Och vi gjorde maskinen och satte in den så. Och då kom jag till den här fabriken nästan varje vecka och då den ena maskinen så skulle de här ju sprutas ut så fort som möjligt. Marknaden var bra, vi kunde sälja våra produkter. Men det var en tant som stod i bakänden på den och hon hade hittat ratten hur man skruvade ner farten på den maskinen. Så det blev lite lättare för henne att packa det i kartongen. Ja. Och det där fann jag efter ett tag, kunde inte förstå varför inte uppnådde produktionen. Men det var de här damerna som stod och någon kille på nattskiftet som stod där och liksom skruvade på den. Ja. Så då kom jag en dag så kallade jag på verkmästaren och så satte vi en svets på den knappen. Och sen så från den dagen tjänade vi pengar. Ja. Då ökade produktiviteten. Ja. Hur är det liksom, jag tänker, en vanlig människa då tänker man kanske att man är ekonomiskt oberoende om man har några miljoner och man liksom kan leva ett bra liv resten av livet. Du har umgåtts med de största drakarna i Sverige, stora jakter, du arrenderade 3,5 tusen hektar, 2 gårdar för att kunna anordna jakter i Sverige. Det är liksom representationsnotan blir en helt annan i den större världen. Förskjuts perspektiven liksom. Nej, men jag tror att det är så här att en sann entreprenör gör ju inte saker för att bli så rik som möjligt själv. En sann entreprenör, han investerar det han tjänar och lika mycket till varje år för att skapa nya möjligheter, nya arbetstillfällen, nya options i livet. Mm. Och tittar egentligen inte till sin privatekonomi. För det blir tillräckligt med mycket pengar för att ha ett decent life. Mm. Men man drivs inte av sin privata förmögenhet. Mm. Man drivs av hur mycket arbetstillfällen man kan skapa. Man ser det som en väldigt viktig del. Mm. Som en drivkraft. Hur koncernen som sådan kan växa. Mm. De här människorna som försöker sko sig själva och få ut så mycket pengar som möjligt till sig privat blir ju sällan framgångsrika entreprenörer. Mm. Den delen kan du ju ta den sista tredjedelen av ditt liv och börja titta om och organisera. Men om du från dag ett börjar titta på hur mycket utdelning jag kan ta privat för mitt eget levandes skull, ja, då kommer du ju aldrig bli framgångsrik. Mm. Och sen finns det, som jag alltid säger, att det finns en du lever på dina anställda, du lever framför allt på de som står i produktionen. Och du lever på de som städar ditt kontor så att det ser snyggt och prydligt ut när det kommer kunder. Mm. Och
de här människorna måste ju ha ett förtroende för dig som ägare. Och då finns det en nivå som är decent, om man säger så. Alltså du kan ha en stor bil. Och du kan bo i ett fint hus. Och du kan ha massa saker som ägare och entreprenör. Men du kan inte passera det på något sätt. För då tappar du förtroende från dina anställda. Mm. Och har du inte dina anställdas förtroende. Ja, då kommer du aldrig lyckas att tjäna pengar. Mm. Du kan aldrig passera den nivån. Och hur tjänar man pengar då? Tjäna pengar gör man ju genom att inte ha större kostnader än sina intäkter till början med. Och det här handlar ju liksom om att man jagar inte 100-lappar, man jagar kronor eller 10-öringar på sin tid. Mm. Alltså man följer sin resultaträkning. Man har en budget. Man tittar mot vad har vi accepterat. Och man följer hela tiden. Och sen anpassar man sig. Om marknaden ändrar sig neråt. Ja, då måste man skära kostnader direkt. Mm. Och om marknaden går upp så måste man också vara beredd att investera. Mm. Men har man inte koll på sin kostnadssida. Och följer den. Nästan mer än intäktssidan. Mm. Då kommer man aldrig lyckas. Och kalkylen och budgeten. Och få ut i sin organisation den här kostnadsmedvetenheten. Mm. Inte godkänna de resefakturorna. Inte godkänna vdns rapport. Och säga att det här är inte bra. Var kan vi skära kostnaden nu? För vi vill ändå ha den marginalen. Mm. Tidigare så estimerar man att du var god för 3 miljarder. Nu är de borta, de 3 miljarderna. Ja, det var som när det var som bäst var vi goda för 5 miljarder. Men det var ju på pappret. Det var ju fiktiva värden av tillgångar. Ja. Som om vi hade sålt dem. Mm. Vi hade haft efter skulder. Och nu är egentligen privat för dig ingenting kvar. Nej. Men sen berättade du för mig att du hade förlorat 30 kilo i vikt. Du har gått ner i vikt. Och du sa, vad kan jag liksom, att jag har misslyckats med mitt företagsbygge. Vad kan jag lära? Men för mig så människor som går på en motgång och faller liksom. Men här har du gått på en kick. Du har blivit av med liksom 72 bolag. Nej, inte 5 alla, miljarder. Men sen har jag blivit av med 80% av min koncern. Ja. Men du har ur den här enorma krisen liksom, inte blivit utbränd. Inte tagit dig av dagar. Utan förlorat 30 kilo och lever förmodligen ett längre liv kanske nu. Tack vare en mer hälsosam kropp. De 30 kilo hade jag kanske fått ta tag i under, även om det gick bra. Eller hade det blivit 10 till? Ja, men det hade jag nog fått göra under alla förutsättningar. Men man alltså, vi är ju olika personligheter i livet. Och en annan vän till mig berättade en gång i tiden och sa att det finns två olika typer av människor. Den ena går och lägger sig på kvällen och tittar, fy fan vilken ful fru jag har. Mm. Och så vaknar han och så tittar han och så säger hon är lika ful idag. Och så går han fram sin plånbok för han tittar på hur mycket pengar jag stal min fru i natt. Och så tittar han ut genom fönstret och säger han, fan alltså, usch, gräset är långt och varför bor vi så här tråkigt. Och sen pågår hela dagen så här. Och sen finns det en annan typ av människor som lägger sig på kvällen och säger, titta jag har världens finaste familj och världens vackraste fru. Mm. Och vaknar upp på morgonen och säger att, oh, idag regnade lite. Och vi borde klippt gräset, men då gör jag det imorgon. Mm. Och sen pågår dagen så, till han går och lägger sig igen, lika glad, lika stolt över sin familj, sin fru. Det är lite grann hur man antar livet. Mm. Och det är likadant, vissa människor vaknar på morgonen och känner att idag har jag nog ont i halsen och nu har jag ont i den tån. Och man har ont någonstans varje dag. Mm. En entreprenör, han vaknar upp på morgonen och tittar, vilka möjligheter kan uppstå idag? Mm. Och får man en jättemotgång så har man aldrig hela sitt liv talat om för någon att man är sjuk. Inte ens en gång om man har 40 grads feber. Och man har inget behov att tala om för alla sina problem. Utan de är till för att lösas. Och man kallar in rätt personer för att lösa dem. Mm. Och vad kan det ge för dig? Du som har varit igenom en sån enorm metafor, liksom enorm omställning, enorm motgång och ändå kommit ut på andra sidan. Vad kan du dela med dig för råd till
andra människor som ställs inför liknande utmaningar? Alltså vi har ju råkat ut för en situation som vi inte kunde styra över. Vi kunde inte styra över Lehman Brothers, finanskrisen. Och det var ju väldigt många bolag som gick i konkurs och försvann. Mm. Våra verksamheter finns alla kvar idag. Huvuddelen av deras arbetstillfällen finns kvar. Men vi fick sälja dem på grund av att vi inte hade mer pengar. Vi kunde inte försörja dem med mer pengar när de skapade förluster. Men de blev placerade i händer på människor som hade pengar och kunde fortsätta. Men om man tittar på... Så det är lite svårt att jämföra det. Alltså, vi har egentligen inte gjort några felaktiga beslut, utan vi påverkades av omvärldsomständigheter som gjorde att vi hamnade där man var. Jag skulle vilja säga som så att för mig var pengar aldrig viktigt. Jag ville inte sälja, för vi hade pengar, vi kunde göra det vi ville i bolagen och även privat. Men mitt råd är nog att se till och sälj någonting under vägen när det ges tillfälle. Se till och under vägen skapa en viss privat fundament som du överför till din familj och din fru. Så att de är säkra för livet. Mm. Eller i alla fall för en viss tid. Och sen så kan man aldrig styra allting i livet. Men man måste vara realistisk i sin kalkyl, i sin budget. Man måste kunna veta att en marknad finns där för den investering man gör. Inte tro att den kommer. Och men man måste naturligtvis vara riskbenägen, annars kan man aldrig tjäna de stora pengarna. Och sen så måste man alltid komma ihåg att inget bolag är bättre än de människor de omger med. Och de här fantastiska bolagen som byggs då, byggs upp och det liksom eskalerar omsättningen. Trivselhus omsätter 100 miljoner i månaden. Ja, vi gjorde det. Och Rörvik Timmer gick med 250 miljoner plus. Och sen när då finanskrisen slår till 2008-2009 så går det back 250 miljoner. Och Trivselhus minskar till 10 miljoner i omsättning. Men då har man ju kvar den fasta strukturen, så att ja, säga. Då måste man vara tuff. Alltså det är så att man måste våga ta obekväma beslut. Och jag brukar alltid säga att om man inte är beredd, säg att du har 100 anställda och marknaden viker. Om du inte vågar säga upp så många som erfordras att säga upp, så tar du ju inte ansvar för de andra familjerna, för då får ju alla gå. Så man måste våga ta tuff, man måste våga skära, man måste våga avskeda folk, man måste våga ta de tuffa besluten. För att annars har ingen en överlevnad. Och den här The Perfect Storm som kom och som slog till, det var ju väldigt konjunkturberoende då, de här bolagen, att exportera sågat timmer, att tillverka hus. Vad tror du liksom, vad kan man lära sig av den här finanskrisen? Man kan väl lära sig mycket naturligtvis, men alltså vissa saker, det fanns ju naturligtvis de som sa att det skulle komma en finanskris, men jag menar 80% trodde ju inte det, och jag såg det absolut inte. Och man måste ju följa sin omvärld. Och desto duktigare på det man är, desto tidigare kan man ju vara i sina åtgärder. Sen hade jag varit mycket rikare om vi hade sålt dem här när jag fick mina bud på våra stora verksamheter. Sen är det inte säkert att bolagen hade varit mer framgångsrika. Så då kommer det ju till ett annat hjärtefråga för en entreprenör, ansvaret för dina anställda. Det är ju skillnad på att vara investerare och entreprenör. Om du har en summa pengar, egna eller lånade, som du investerar på börsen eller på olika sätt, som minoritetsägare och på olika sätt, då tittar du på avkastning på ditt kapital. Som industrialist och entreprenör, då tittar man ju på vad bolagen tjänar och hur man kan utveckla dem, inte vad du tjänar privat. Det har inte samma betydelse. Det är inte det som driver dig. För Gunvor då tar hand om Rörvik, och sen så överför du vad som är tänkt att vara temporärt
trivselhus till, koncernen, ja. Till Södra. Men de vill sen inte lämna tillbaka. Nej, sen uppstår en konflikt. Ja. Alltså de stod inte till sitt till avtalen och sitt löfte. Nej. Vi var ju väldigt stora på anläggningsbolag också. Ja. Det sålde vi också. Sålde anläggningsbolagen. Men du behöll erfarenheterna av det här. Mm. Hur tror du att du kan hjälpa företag framgent? Nej, men alltså vi är väl i den situationen. Vi har gjort det här i Sverige, vi har gjort det i Namibia. Byggt upp verksamheter under, från ingenting. Och en dag ska jag bestämma om vi ska göra det en gång till eller inte. Ja. Och då gör jag det, då lär man ju sig att man ska ha något mer medioker skuldsättning. Man ska inte ta lika stora risker. Man ska kanske inte växa för fort. Och för det är oftast förenat med risker. Och man kanske skulle titta om sitt eget hus lite bättre. Mm. För du byggde även en koncern nere i Namibia. Mm. Berätta om den. Det kommer till genom jakter som ja, vi driver av. Ja, vi har byggt upp en industrikoncern i Namibia som under sedan 2006. Hur många anställda är det där? Jag vet inte riktigt vad vi är nu. För Namibia är väldigt, väldigt tufft just nu av olika skäl. Så att vi, men när vi var som störst där så var vi kanske 900 000 anställda. Tusen anställda? Mm. Och det var 3,5 i Sverige innan. Så att det, vi var några stycken. Ja. Och nu då, i Namibia liksom, där är det jakt. Ja, vi har industrier och sen har vi en gård som säljer jakter till europeiska och amerikanska gäster. Och som indirekt ägs av mina barn, den verksamheten, eller hela verksamheten i Namibia. Och vi, men det politiska klimatet i Namibia har utvecklats väldigt i en felaktig riktning för en vit utlänning de sista två åren, vilket gör plus att Namibia har fått som stat enorma ekonomiska problem. Mm. Och det har varit både tufft att driva de här industrierna, men det är också tufft att vara ägare på sikt som vit utlänning. Mm. Rätt eller fel. Och dina passioner i livet, du har jagat 2 månader om året. Ja, många år. Jag är inte i sträck, men dagar här och där. Ja. I Afrika, i Sverige. I Europa. Men det har ju varit ett sätt att knyta kundkontakt. Alltså det är ungefär som banker spelade golf, så har jag jagat för att upprätthålla mina affärsrelationer. Mm. Vilka av the big five har du lagt ner? Det kommer jag aldrig tala om. Nej. Inte politiskt korrekt. Det är... Och sen har du varit mycket intresserad av hästar. Det här var så Torps gård. Mm. Det är familjen Bennets från början. Det var familjen Bennets gård någon generation tillbaka. Mm. Som du köpte av Skanska. Ja. 93. Mm. Så du har varit verksam här länge. Mm. Och här har man byggt upp en stor golfbana. Nu ska det utvecklas. Den är inte, golfbanan har inte jag med. Ja. Nej. Men ett stort hästuteri. Mm. Vad är det som fascinerar med häst? Men jag är uppvuxen i en gammal hästfamilj. Jag hade inte så mycket val och var intresserad av hästar. Och sen har man ju det blodet och då har man det, så att säga. Ja, för det är, i Skåne så är det många hästgårdar. De lägger på 1 miljon extra. Det är en ganska dyr hobby. Ja, det beror ju på. Alltså det, allting, jag brukar säga allting i livet som man kan tillse att det inte kostar. Även om det är dyrt. Då får man försöka skapa sig en intäkt samtidigt. Mm. Och vi har ju gjort det via att sälja hästar och på det viset så betala det boende och den hobbyn, så att säga. Mm. Har du haft några fler passioner vid sidan av hästar och jakt? Jag åker mycket skidor. Mm. Du har en fastighet i Chamonix? Nej, inte jag, men min fru har. Mm. Vad är det med skidåkningen då? Nej, men det är väl friheten och... Jag åker mest off-pist-skidor och äventyret och naturen och farten. Och... Ja, fantastiskt. Det har varit ett stort äventyr att få träffa dig och ta del av din otroliga resa. All lycka till idag i framtiden. Tack. Och med klädindustrier. Tack.